disconnect. Vi får hoppas att han inte ragequittar utan han bara att han kommer tillbaka alltså. Vi kommer nog möta en jag sa eller said mid. Ja, gud. Ja. Jag brukar inte i alla fall ha Tom Blue. För att jag inte vill missa för mycket fall på mid, men... Ja. Jag funderar också på att börja livestreama på Twitch. Så om ni skulle vilja det, så får ni gärna skriva det i kommentarerna.